God morgon, Britt. Ja, men Mattias, när har du din semester nu då? Ja, den kör igång nästa vecka. Åh, redan. Åh, vilket Gud, väder de har lovat. Åh, vart är ni ska då? Vi åker upp mot Höga kusten tänkte vi. Åh, härligt, härligt. Ja. Se om vi tar lite. Ja, nej, Höga kusten ser jag inte varit så långt. Några har jag inte ens varit. Nej, men det rekommenderar jag. Där är väldigt fint. Verkligen. Vad ska ni göra då? Ni tar husbilen Vi tar husbilen. Mm. Det blir ju åka runt lite och titta. Barnen är ju med så... Ja, såklart. Vad mysigt ni kommer ha. Ja. Själv då? Ska du hitta på? Nej, men det blir Öland i år igen. Vi har ju stugan där så... Det... Ja, men det är fint. Det ser fint på Öland. Ja, allvaret där nere. Det är så... Ja, jag gillar Öland verkligen. Ja. Det ska bli kul, men jag har ju inte för en sen semester. Jag har ju sen semester, vet. Så det, jag får ju vänta i, det är väl 5 veckor till nu då. Lite varmare i havet då. Det är sant, det är lite varmare i havet. Så får man se det. Alltid något positivt. Ja, men Britta var väl färdigt så. Ska vi bara få i ordning med kläderna och sådär också. Och sen så. Sen var vi klara.